Julia Svensson. Hej allihop. Vad många ni är. Så, jag heter Julia Svensson, som ni vet, och jag är chefredaktör för tidskriften Arkitektur. Och för er som mot förmodan inte känner till arkitektur, så här ser den ut. Och det är Sveriges äldsta arkitekturtidskrift och den har funnits sedan 1901. Arkitektur ges ut av Arkitekturförlag och en glad nyhet från förlaget är att vi just idag släpper boken Landskap nu om samtida svensk landskapsarkitektur. Boken ges ut i samarbete med Sveriges arkitekters akademi för landskapsarkitektur. Och den går att köpa till galapris i arkitektursbord ute i foajén. Och jag vill också passa på att tacka alla som har gjort den här boken möjlig. Och det är Västre, Starka, Björums Bruk, Fox Design, Louis Paulsen, Streetlife och SLU. Så tack till er. Men nu ska vi gå över till det jag egentligen är här för att prata om. Och det är året som har gått i Arkitektursverige. Och det här är en programpunkt som inte hade varit möjlig utan arkitekternas egen medverkan. Så jag vill också passa på att tacka alla som engagerat sig och skickat in projekt. För i år har det kommit in hela 465 färdiga projekt, eller pågående, lite både och. Här inne kan vi tyvärr bara visa 80 av dem, men ute i foajén så visas hela dagen ett bildspel med alla de inskickade projekten. Och efter den här projektkavalkaden som nu snart ska komma så har vi valt ut tre arkitekt- och beställarteam som ska presentera sina projekt här på scenen. Så där. Nu börjar vi. Högt och tätt. Stora volymer. Slutna kvarter. Det är det som kännetecknar mycket av bostadsbyggandet i Sverige idag. Och det är inte så konstigt. Vi har rekordstor bostadsbrist i många städer. Vi har precis hört ett litet samtal om det här. Men den höga exploateringen handlar ju inte bara om bostadsbristen utan också om att bostadsproduktionen på de flesta håll styrs av byggföretag. Och det är kanske också därför som det fortfarande byggs mycket för den målgruppen som kan köpa sin bostad. Fast det man kan tycka sig märka här är ju att marknaden ändå börjar lite grann slåss om andelarna av den här målgruppen. För man kan se mer nischade bostäder. Till exempel så kallade cykelhus där man vill slippa både parkeringsnorm och man vill nå en målgrupp som vill satsa extra på att ta in cykeln i sin lägenhet. Andra nischer är kollektivhus, bostäder för varannan veckas familjer eller för en äldre målgrupp. Och som en konsekvens av en jakt på vinster, som man kan kalla den, så kan vi också se att mäklare och stylister på en hel del håll tas in i tidiga skeden så att man kan ringa in exakt efterfrågan på en viss plats. Men trots att man bygger bostadsrätter så kan man också se en viss många tendenser till ekonomisering. Kanske minimerar man trapphuset eller bygger loftgång. Något vi också ser är att det byggs väldigt många nya radhusområden. Och förutom att radhuset är en praktisk bostadsform för familjen så finns det ekonomiska drivkrafter även bakom den här hustypen. Möjligheten att skapa bostadsrättsföreningar till exempel, det är en sån. Så att byggaren kan lägga en del av köpesumman i föreningslånen. Men trots alla de här bostäderna som byggs och planeras så är det tyvärr en ganska stor grupp människor. Och den blir tyvärr bara större. Som inte kommer in på bostadsmarknaden. Och så är det ju framförallt i storstäderna. Det finns kommuner här som visar väldigt goda exempel. Där man snabbt lyckas få upp nya bra hyresrätter. Och de kommunerna förtjänar allt beröm. Men så rent generellt så levererar politiken idag ingen helhetslösning. Så marknadens svar på den här bostadsbristen. Det är det enda svaret
Och det är för närvarande billiga modulhus, ofta med tillfälliga bygglov. Så då zoomar vi ut lite från bostadsfrågan och får prata lite om stadsutveckling. Och här talas det mycket om social och ekologisk hållbarhet. Och precis som panelen sa tidigare här, man kan se en tydlig tendens att börja arbeta med medborgardialog i tidiga skeden. En annan anmärkningsvärd sak tycker jag, det är alla snygga visionsbilder av stadsutvecklingsprojekt och hur det sen ser ut i den byggda verkligheten. Det är inte alltid de stämmer överens. Både när man bygger helt nya stadsdelar och förtätar i befintlig bebyggelse så ser vi fortfarande en tydlig riktning mot tät kvarterstruktur och verksamhetslokaler i gatuplanet. Egentligen oavsett hur det befintliga området ser ut. Det finns stora ambitioner att bygga den här så kallade blandstaden. Inspirerad av innerstäderna med folkliv även under dagtid. Men det här är också en utmaning för många av de nya stadsdelarna som byggs är ju pendlingsorter eller blir pendlingsorter i anslutning till större städer. Och då blir det ju orter som många lämnar på dagen. Ett samhälle där man bygger fler bostäder och där det kommer fler invånare behöver också förändras och omstruktureras på andra sätt. Därför ser vi också faktiskt väldigt mycket ny infrastruktur i Sverige i form av vägar, broar och terminaler. Det man mer sällan tänker på det är att fler invånare också kräver annan infrastruktur, till exempel att mer el produceras, att mer vatten behöver renas och fler sopor behöver tas om hand. Och även för den här typen av infrastruktur så ser vi en hel del arkitektritade byggnader. En risk när man förtätar och bygger nya bostäder, särskilt när den allmänna tendensen är att exploatera så mycket som möjligt av markytan, för den är dyr. Och det är att inte tillfogas mer grönska i en stad fastän invånarantalet växer. Man kan också se att de bolag som vill exploatera gärna vill göra det på attraktiva lägen, till exempel i kanten av parker. Och det gör ju att den grönskan som redan finns kanske till och med riskerar att krympa. Så kallad vertikal grönska och takterrasser, det är ju inte ett bra sätt att komma runt det här. De kan vara trevliga komplement, men de ersätter aldrig landskapsarkitektur i marknivå. Många av de exempel som kommit in här till Arkitektursverige är landskapsarkitektur i stadsmiljö, som man kan se att som en följd av förtätningen. Och som en följd av den så är det att man tar allt fler av städernas så kallade oprogrammerade platser i anspråk. Och en annan stor genre är de projekt som har att göra med friluftsliv och bad. Och det syns särskilt tydligt att badande, det är ett växande intresse som på många håll ger avtryck i den byggda miljön också. När jag åker buss till jobbet, särskilt om jag kommer iväg lite senare på förmiddagen, då får jag ofta trängas med en hel förskoleklass, en sån där små barn i gula västar som åker buss till Vasaparken. Och det är inget ovanligt idag att förskolebarn måste åka buss för att få tillgång till daglig utevistelse. Och det är inte heller ovanligt att en barack får tjänstgöra som förskola. Allt är en del av samma tendens. Och det är att i exploateringsiven så tycks både fastighetsbolag och kommuner ha en förmåga att glömma bort att planera in förskolor i nya stadsdelar. Det vill säga glömma bort de miljöer där små barn lägger en väldigt viktig grund för sin utveckling. Och det tycker jag man kan fråga sig. Är det här tillfälliga misstag? Eller är det en ny, kärvare stadsbyggnadsmodell som håller på att få fäste? Alla de skolor och förskolor som har skickats in till oss och som visas här och i foajén, det är alla väldigt bra och ambitiösa exempel. Men tyvärr berättar de inte hela sanningen om de nya skolmiljöerna som byggs i Sverige.
I växande städer blir också behovet av nya sjukhus och vårdbyggnader större. Särskilt också som att befolkningen i Sverige blir äldre. Och det blir också de stora svenska sjukhusen. De har några decennier på nacken nu. Och det man mest ser är nya om- och tillbyggnader till de sjukhus som redan finns. Och många av de växande städerna och orterna i Sverige är de som har stora sjukhus och universitet. Institutioner som hjälper till att driva tillväxten. Och här kan vi se stora satsningar inom forskning. Till exempel Max IV-laboratoriet i Lund eller Karolinska institutets biomedicum i Stockholm. Och något man också kan se är att runt de här institutionerna så växer det fram nya stadsdelar. Vi ser många nya offentliga byggnader också som en följd av bostadsbyggande och nya stadsdelar. Det byggs nya medborgarhus, kulturhus, konserthus, badhus, motionsanläggningar. Och jag tycker det är ett tydligt tecken på att människor fortsätter uppskatta aktiviteter där man kan känna gemenskap, man kan uppleva någonting fysiskt eller någonting sinnligt utan kravet på att man måste konsumera särskilt mycket när man är där. Och den här typen av byggnader är också en stor del av en stads attraktionskraft. Men även här spelar ekonomin in. När de allra flesta i ett arkitekturprojekt tänker på ekonomiskt vinst så är det ju ni arkitekter som måste ta på er ansvaret för just för människorna i de här byggnaderna. På många håll kan man se en modell där man outsourcar driften av den här typen av anläggningar, som badhus eller bibliotek. Ett annat alternativ är att bolag uppför till exempel ett hotell eller ett konferenscenter och så får den offentliga funktionen hyra in sig i en del av byggnaden. Samtidigt så ser vi att de ekonomiska klyftorna ökar i Sverige och det här är kommunernas viktigaste uppgift. Viktigare än att locka in nya invånare eller sätta städer på kartan. Offentliga byggnader, offentliga institutioner, bibliotek, simhallar. Det är en signal om att civilsamhället träder in och tar ansvar och jämnar ut klyftorna. I segmentet kommersiella byggnader så ser vi ännu mer att det är hög exploatering och fastighetsekonomi som gäller. Till exempel i centrala Stockholm finns en tendens att vilja ersätta äldre kontorshus med nya och större, högre kontorshus. Vi ser också en hel del multifunktionsbyggnader. Hus med både handel, servicekontor och ibland också bostäder eller en offentlig verksamhet. Utanför Stockholms innerstad ser vi dessutom fortsatt fokus på externa köpcentrum. Köpladestäderna växer och gör så att stadskärnor över hela landet får allt svårare att behålla sina verksamheter. Många av förändringarna på det kommersiella området handlar om den digitala utvecklingen. Shopping på plats i faktiska butiker, den måste, för att kunna konkurrera med den ökade näthandeln, måste den bli en unik upplevelse. Och det är ju naturligtvis en god nyhet för inredningsarkitekturen som kanske kan komma in på ett hörn. Och när vi kommer till hotell så ser vi att internetföretag som Airbnb utgör ett stort hot mot den traditionella verksamheten. Och den här konkurrensen har gjort att hotellen måste hitta på något nytt. Och det absolut vanligaste det är att man med hotellobbyn försöker locka en målgrupp av frilansare att sitta och arbeta här med laptop och dricka en kopp kaffe samtidigt. Så hotellobbyn blir som ett slags kontor som är både ett offentligt och privat vardagsrum. Och det här leder i sin tur till att det traditionella kontoret genomgår en förändring. Ett tecken på att man försöker skapa kontor som liknar hotellobbyer är
att vi har fått in en hel del exempel på den stora sittvänliga inomhustrappan som man kan så här, hänga avslappnat i. Och fram tills nu har vi sett den i skolbyggnader eller i bibliotek. Men att den också har kommit in i kontorsmiljöer. Och en annan signal om att man på kontor vill skapa en avslappnad och lite minglig stämning, det är att man har börjat satsa på så här långa lunchbord, gärna i anslutning till ett litet pantry eller så. Och här äter man alla anställda gemensam lunch och sen kan lunchen glida över i kreativa möten. Och teknologin skapar också andra förändringar. Den har ju gjort det möjligt för fler att lämna kontoret och jobba var som helst. Och det gör att man kan ta med sig arbetet till sitt fritidshus och tillbringa mer tid där istället. Och vilket i sin tur har gjort att man vill att fritidshuset ofta ska ha lika hög standard som den vanliga bostaden. Så man kan säga att gränsen mellan fritidshus och permanent bostad lite grann har upplösts. Men vid sidan av de här mer bekväma fritidshusen så finns en helt motsatt rörelse. Man kan säga att det har blivit lyx att ha ett fritidshus där man helt kommer undan det moderna livets krav och distraktioner istället. Och det kan vara att vilja bo i en ombyggd bunker som i Sjölsö arkitekters projekt på Gotland. Eller att på olika sätt bo i naturen och ägna ledigheten åt att bära vatten och göra upp eld. Och arkitekturens uppgift blir här att förstärka naturupplevelsen ännu mer än tidigare. Så, det var en projektkavalkad med lite tempo. Och som avrundning på oss Arkitektursverige så har vi valt ut tre av de inskickade projekten som vi ska få veta lite mer om. Och det första projektet är Hedlunda förskola i Umeå av Jonas Kjellander på Sweco Arkitekter. Och Hedlunda förskola är ett exempel på en förskola så ambitiös som vi skulle önska att alla förskolor var. Och den är intressant just för att arkitekturen framhäver barnens nyfikenhet och vilja att lära. Det andra projektet är Bruksgården i Höganäs i Skåne som Petra Gipp har ritat för Lindéngruppen. Och det är en byggnad som är ett huvudkontor men som också har rum för att visa konst. Och den är ett tillägg i en befintlig miljö som både knyter an till platsen och har ett distinkt eget uttryck. Och det tredje projektet är Vattnet kommer, som är ett forskningsprojekt av Carola Wingren, professor i landskapsarkitektur på SLU i Alnarp, i samarbete med Lunds universitet. Och Vattnet kommer ställs just nu ut på Form Design Center i Malmö. Och det handlar om vad de stigande havsnivåerna kommer innebära i framtiden.